Hem och Allah, Qasas al-Anbiya. Och för gången, det säger igår, så tog vi hur Allah tabarak wa ta'ala straffade för oss folk, det säger männen och amen, på så sätt att han dränkte dem och räddade israeliterna. Och det är en stor gåva från Allah tabarak wa ta'ala till israeliterna. En gåva som han subhanahu wa ta'ala flera gånger påminner judarna om i Koranen. Att de ska vara tacksamma mot Allah tabarak wa ta'ala och till följd därav tro på Koranen och tro på Muhammad sallallahu alaihi wasallam och det budskap som han har kommit med. Så detta är ett folk som fick gåvor som inget annat folk fick på den tiden. Det är israeliterna. Så israeliterna var på sin tid mänsklighetens elit. Det är det bästa folket, det utvalda folket och så vidare. Men observera, inte som judarna idag säger att de är Allahs utvalda folk. För det är de absolut inte. Judarna är ett förbannat folk och inte ett utvalt folk. Utvalda var de på Mosas tid, a.s. Och de utvalda är i synnerhet de som tror på profeten Mosa sallallahu alaihi wasallam och hans budskap och följer det så som det ska följas. Men väl en person som tillskriver sig profeten Mosa a.s. och inte tro på honom så som man ska tro på honom, eller en person som tillskriver sig Isa bin Maryam sallallahu alaihi wasallam och inte tro på honom så som man ska tro på, en sådan person är kafir och har ingen som helst nytta av att säga jag följer Mosa och jag följer Isa. För att följa Mosa a.s. innebär också att man följer Isa och Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och att följa Isa sallallahu alaihi wasallam innebär att man även följer Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så om en person säger att jag följer Mosa men inte Muhammad a.s. jag tror inte på Isa, jag tror inte på Yahya, jag tror inte på Zakaria, vilket judarna inte gör, en sådan person är kafir, han har ingen som helst nytta av att tillskriva sig Mosa. Och detsamma gäller de kristna som säger vi följer Isa bin Maryam a.s. Så samtliga människor och hela mänskligheten bland människor och jinn är så ålagda att följa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som den sista profeten och det sista sändebudet som Allah tabaraka wa ta'ala sänt till världen. Så Imam Ibn Kathir rahimahullah nämner här att efter att Allah tabaraka wa ta'ala hade straffat egyptierna och den egyptiska armén med farao i spetsen, så var det enbart kvinnor som stannade kvar i Egypten. Och så Imam Ibn Kathir rahimahullah, egyptiska män som var av låg klass, det vill säga de var inte soldater, kanske arbetare och så vidare. Och dessa egyptiska kvinnor, de var först och främst män till vem? Till högre män, till ministrar, till rika män och så vidare. Och dessa kvinnor gifte sig då med dessa här lägre män. Och detta bidrar, så Ibn Abd al-Hakam rahimahullah, att de egyptiska kvinnorna tog makten över männen. Och detta för att i detta samhälle så hade dessa här kvinnor mer makt och större status och högre status än dessa här låga männen. Sen den dagen så Ibn Abd al-Hakam rahimahullah, är egyptiska kvinnor på det viset, det vill säga att de är dominanta och har makt över männen. Fram till idag så vissa lärda, det vill säga egyptiska kvinnorna har fått det här draget från faraos dagar. Då större och ädlare kvinnor gifte sig med lägre män. Så istället för att mannen ska säga till kvinnan gör det och det, så är det i detta fall tvärtom, där de högre kvinnorna säger till männen vad de ska göra och vad de inte ska göra. Så sen denna dag så de lärda är den egyptiska kvinnan dominant och har en dominans över männen. Och detta är självklart, som ni känner till. Självklart så finns det egyptiska kvinnor som är bra, troende kvinnor som underkastar sin herre tabaraka wa ta'ala och lyder sin man och så vidare. Men rent allmänt så ser de lärda att sen den här dagen har egyptiska kvinnor som en natur i sig, som en läggning i sig, att vara dominanta och dominerande över männen. Efter att Allah tabaraka wa ta'ala hade räddat israeliterna från Egypten, så var deras väg riktad mot det heliga och lovade landet, det vill säga Sham, och i synnerhet Palestina.
och i synnerhet vilken stad? Jerusalem, Betel Maktis. Och på väg dit så säger Imam Ibn Kathir rahimahullah att dessa här israeliter ser avgudadyrkare dyrka sina statyer. Och Imam Ibn Kathir rahimahullah säger att dessa här statyer var i skepp av kor. Den säger att dessa här israeliter som har två profeter bland sig och har sett Allahs tabaraka wa ta'ala budskap och tecken och vet och styrka som ingen annan har, när de ser dessa här avgudadyrkare som dyrkar skapade kor, ser de till profeten Musa sallallahu alaihi wasallam: ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Gör en gud till oss på samma sätt som de har gudar. Imam al-Kathir rahimahullah säger att observera denna okunnighet och denna villfarelse. Allah tabaraka wa ta'ala har visat dem mirakel och budskap på otroliga sätt. Och han har räddat dem från farao och från slaveriet i Egypten. Och han har delat ett hav till dem och låtit dem gå igenom detta havet. För att därefter, som de, samtidigt som de själva ser, drängt det egyptiska folket och den egyptiska armén och visat dem farao. Trots detta ser vi hur israeliterna ber Musa sallallahu alaihi wasallam att han gör en gud till dem, skapar, tillverkar en gud till dem på samma sätt som dessa här avgudadyrkare dyrkar sin kor. Så detta visar vilket folk profeten Musa sallallahu alaihi wasallam kom till och vilken natur dessa här judar har och hur många gånger de har överskridit Allahs tabaraka wa ta'ala rättigheter. Att de efter alla dessa bevis och alla dessa tecken, där de vet att den enda som har rätt att bli dyrkad är Allah, och den enda som skapar är Allah, och den enda som räddar och orsakar död och ger liv är Allah tabaraka wa ta'ala, trots allt detta här så säger de: gör oss en gud på samma sätt som dessa har en gud. Och detta säger Imam al-Kathir rahimahullah inträffar även med profeten Muhammed sahaba sallallahu alaihi wasallam. När de var på väg mot Hunain så fanns det nya sahaba som precis hade blivit muslimer från Mekka, som på väg till Hunain hänger sina vapen i ett träd. Och detta gjorde dessa avgudadyrkare för att få välsignelse från träden. Observera, avgudadyrkarna dyrkar alltså träd, lägger sina och hänger sina vapen i träd för att uppnå välsignelse från dessa här träd. Kan dessa här träd gagna? Kan de skada? Så här ser vi avgudadyrkarnas låga intellekt. Och dessa här nya muslimer bland sahaba radiyallahu anhum, när de ser detta här så ser de till profeten sallallahu alaihi wasallam exakt samma sak israeliterna sa till profeten Musa, nämligen: gör eller ge oss en that and what på samma sätt som de har det. Det vill säga, ge oss ett sådant här träd som vi kan hänga våra vapen i på samma sätt som dessa avgudar har. Och då sa profeten sallallahu alaihi wasallam: subhanallah, det är just det israeliterna sa till Musa a.s. Gör oss en gud på samma sätt som de har. Därför sa profeten sallallahu alaihi wasallam: ni kommer följa sunan alladhina min qablikum. Ni kommer följa vägarna som de föregående folken har gått på. Det är judarna och kristna. Och därför sa profeten sallallahu alaihi wasallam: ni kommer följa judarna och kristna så tätt att om de går in i en ödlig grupp så kommer ni följa efter dem. Så muslimerna kommer följa judar och kristna i beteende, i klädsel, i uppförande och tyvärr till och med i troslära. Så på så sätt att om dessa judar och kristna kryper in
en ödlig grop till alla skorna från denna villfarelse. Men som Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdullah rahimahullah sa i sin bok Kashf al-Shubuhat, att dessa här sahaba sa de detta utav kunskap eller okunnighet? Okunnighet. Om en person sa till dig nu, hur kan ni göra takfir på personer som dyrkar andra än Allah, tillber gravar istället för Allah, tillber döda människor istället för Allah och så vidare, när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam inte gjorde takfir på dessa här sahaba som sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, låt oss hänga upp våra vapen i trädet på samma sätt som dessa avgud du kan göra? Vad är svaret för det? Det är en punkt, okunnighet. En annan, de gjorde inte det. Och om de hade gjort det, vad är deras dom varit då? Kyrk. Och de har gått ut ur religionen. Och detta använder vissa lärare som bevis för att om en person gör kyrk utav okunnighet, gör kufr utav okunnighet, så vad är domen för honom? Är han kafir eller muslim? Han är muslim. Profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde inte takfir på dessa sahaba. Varför? Är det synd, kufr eller inte? I sig, det är kufr. Självklart är det kyrk, där de vill ha en that and what istället för Allah tabarak wa ta'ala. Men profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde inte takfir på dem. Varför? Därför de gjorde det utav okunnighet. Men om sahaba, dessa sahaba, hade fortsatt med denna troslära och fortsatt med denna handling och verkligen hängt sina vapen i trädet, vad är deras dom varit då? Kufr. Då har de gått ut ur religionen. Så här ser vissa ulama att denna hadith utgör ett bevis för att en person inte går ut ur religionen ifall han skulle göra kyrk eller kufr utav okunnighet. För dessa sahaba radiyallahu anhum följer kyrk. Fast, så det är ett bevis för att okunnighet utgör en ursäkt. Ja. Han vet om det. Han är okunnig om handlingen, det vill säga handlingens dom, så han inte kafir. De gjorde inte det. Ja, men om de hade gjort det efter att profeten Islam hade sagt att det är kyrk, då har de blivit kuffar. Och så du måste alltså följa kamal hujja för att göra takfir på en person. Därefter så är Imam Kathir rahimahullah fortsätter profeten Musa med israeliterna mot Jerusalem. Och flera mufassirun, flera korantolkare berättar hur de kommer så nära Jerusalem att de ser Jerusalem. Det ser de typ på ett berg. Så de ser Jerusalem från ett avstånd. Och detta skede beordrar Allah tabarak wa ta'ala sin profet Musa sallallahu alaihi wasallam att i sin tur befalla israeliterna att gå in i Jerusalem och strida mot de otrogna som är i staden. För på den här tiden så beboddes Jerusalem av kuffar från olika typer av människor. Men när israeliterna ser dessa här människor så ser de att det finns ett överdrivande folk i Jerusalem, tyrant folk i Jerusalem, och vi vill inte gå in och kriga mot dem. Istället vad säger israeliterna till profeten Musa? De säger till profeten Musa sallallahu alaihi wasallam, gå du, observera dessa ord, gå du och din herre och kriga, och vi kommer sitta kvar här. Därefter säger Hassan al-Banna, ikhwan muslimons grundare, den enda gången Allah fördömer djuren i Koranen är när det handlar om ränta. Vilken ränta finns här? Och djuren säger till profeten Musa a.s. efter att ha blivit räddade dessa budskap och tecken från Allah, de säger till Musa, gå du och din herre och kriga. Vi sitter här. När du och din herre har vunnit mot de här människorna, då kommer vi. Men nu, går du och din herre, gör du Allah, och vi kommer sitta kvar här och titta på vad som händer. Observera dessa ord. Därför är det inte konstigt att djurarna är ett förbannat folk.
observera denna här inställning och detta uppförande med Allah tabarak wa ta'ala och med profeten Musa sallallahu alaihi wasallam, som har lett dem med Allahs nåd ut ur slaveriet i Egypten till ett fritt land och ett fritt liv i Jerusalem. Landet som både profeten Ibrahim som straff fick israeliterna vad? Vad var straffet för detta här? Straffet är att de skulle gå vilse i öknen i 40 år. Men även detta straff, även denna vandring i öknen i 40 år, om vi sedan lägger märke till hur den går till, så kommer vi se att den var full av gåvor till israeliterna. Imam al-Kathir rahimahullah nämner här hur det har rapporterats att folket som levde i Jerusalem på nattiden, och det har rapporterats från israeliterna, ahlul-kitab och kristna, att det levde jättar i Jerusalem. Jättar som var ungefär 60, 80, kanske 100 meter långa. Där var de på så sätt. Det fanns en person vid namnet, jag vet inte vad han heter exakt, en av dessa jättar, hur han doppar sin hand i vattnet, tar ut fisk ur havet, så steker han den i solen, sen äter han den. Riktiga raketer. Och detta tyvärr nämner även vissa muslimska ulama i sina böcker. Men detta är, som Imam Kathir rahimahullah säger, taget från israeliat, från judar och kristna. Och som Imam Ibn Kathir rahimahullah säger, att judar och kristna har inte den saken muslimerna har, det vill säga att åtskilja mellan svag rapportering och autentisk rapportering. Därför säger flera ulama att islam har fått någonting inget annat samfund har fått. Och en av dessa saker är isnad, det vill säga att man tittar i berättarkedjorna i hadithen för att kunna därefter förlita sig på hadithen eller inte. Är hadithen sahih eller inte? Judar och kristna har inte detta här. Här ser vi vilka raketer de kommer i sina böcker. En person som doppar sin hand i havet, tar upp en fisk, sen steker den i solen. Så judarna och kristna säger att det var de här människorna som var i Jerusalem när profeten Musa Isam kom. Men som Imam Kathir rahimahullah sagt, utöver att det är en lögn, han sa, om det verkligen hade varit så att det är de här människorna israeliterna skulle ha kriget mot, hade det varit fel för israeliterna att säga nej, vi kan inte kriga mot dem här? Nej, i detta fall nej. Om du ska möta jättar som är så stora att de droppar sina händer i havet, tar en fisk och sen tar upp den mot solen och säker den solen, vilka människor kan kriga mot de här människorna? För som vi vet, att när Isa bin Maryam kom med muslimerna och Ya'juj och Ma'juj kommer ut, då kommer Allah tabarak och ta'ala beordra Isa och säga, du kan inte kriga mot de här människorna, ta mina tjänare och gå till Sinai berget. Så ser vi så vissa ulama att om man inte kan kriga mot motståndet, vad gör man då? Då flyr man. Muslimerna med Isa bin Maryam i spetsen kommer inte kriga mot Ya'juj och Ma'juj. Varför? Därför då kommer man inte klara av det. Så om fallet är så med Isa och Ya'juj och Ma'juj, så hur är det då fallet med de här människorna som är jättar, som steker fisk i solen? Så detta säger Imam Kathir rahimahullah baserat på att judarna och kristna har inte den här saken som vi muslimer har. Och därför, om vi nu exempelvis tar Nya Testamentet, en bok som de kristna förlitar sig på och anser vara Guds ord och så vidare, flera gånger ser vi när vi går in på deras kapitel rapporterare okända. Och nu tar Nya Testamentet och tittar i ett av kapitlen, ser du rapporterare okända. En hadith i islam, om det finns en person som är okänd i kedjan, säger majhul, vad är domen för denna hadith? Den är svag. Här ser vi hur en helig bok som anses vara Guds ord rapporteras av en okänd person. Därför säger vissa ulama att islam har fått tre saker ingen annan religion har fått. Och det är ett, isnad, det vill säga berättarkedjor. Därför sa Muhammad bin Sirin rahimahullah, al-isnad min ad-din, berättarkedjan är från religionen.
Lola al-isnad, om det inte hade varit någon berättarkedja, la kala mansha masha, så hade var en sagt vad han vill. Så hade du kunnat säga på profeten islam sa så och så, så kunde du fråga, du, var du fått det därifrån? Nämn dina män i berättarkedjan, för du lever 100 år efter profeten islam, du har inte hört honom, så vem har du hört detta ifrån? Så islam är byggt på det här sättet. Därför ser jag till och med orientaliser som är kuffar, som studerar islam, inte för att bli muslimer, utan för vad? För att sprida tvivel och sjukdomar bland muslimerna. De säger att den här typen av kunskap, ilmu rijal, det säger kunskap om männen i berättarkedjorna i hadith, svag, pålitlig, lögnare och så vidare. De säger, och de själva säger, detta är den farligaste kunskapen som finns. Hela vår religion, hela islam är byggd på islam. Profetens hadith sallallahu alaihi wasallam, från al-Bukhari till senare böcker, är alla byggda på isnad. Så isnad är den första grejen muslimerna har fått som andra religioner inte har fått. Två, i'rab, det säger att man böjer orden, det säger grammatiska sammanhang. Tre, ansab, finns inget folk som lägger så stor vikt på ansab, det säger släktträd, som muslimerna. Om du nu frågar exempelvis en arab, nämn ditt släktträd, så kan du ibland nämna från sin pappa ner till profeten sallallahu alaihi wasallam. Och även exempelvis somalier, än idag, han kan nämna exempelvis 10-15 stycken, min pappa, min farfar, min farfars farfar, min farfars far och så vidare och så vidare. Kuffar exempelvis här i Sverige, han vet inte vem hans pappa är. För det är inte snack om man ska nämna 15 generationer tillbaka. Så det är en gåva från Allah tabaraka wa ta'ala till muslimerna, nämligen att man känner till sitt stamträd, sitt släktträd. Så Imam Kathir Rahimullah sa, anledningen till dessa här raketer har kommit in i judarnas och kristnas böcker är för att de inte har en isnad. Hos judarna och kristna kan du bara snacka och prata, det och det har hänt, så och så har varit, och de kommer bara skriva ner och säga så här har det varit. Men islam är det inte så. Islam är alltid, allting byggt på, vad är ditt bevis? Så om du får på Salafs tid exempelvis nämner en hadith utan att nämna kedjan, så kommer en stor imam som Imam Zuhri rahimahullah säger, varje hadith som är utan kedja är som bönor och vinäger. Det säger vad? Ingenting. Det som du köper på i affären, bönor och vinäger. Så på Salafs tid, om du ska nämna en hadith, så nämner du, jag har hört från honom till profeten sallallahu alaihi wasallam. Han fortsätter rahimahullah och säger att efter att Allah tabaraka wa ta'ala beordrat dem att gå in i Jerusalem, och de har sagt detta här uttalandet, så straffar han dem med att gå vilse i öknen i 40 år. Men han nämner dessförinnan en annan händelse som visar skillnaden mellan profeten Muhammed sahaba sallallahu alaihi wasallam och mellan Mosas folk. Vad säger israeliterna till Mosa när han säger till dem, låt oss gå in och göra jihad? Gör du din herre och kriga. När profeten islam skulle kriga mot kuffar i slaget vid Badr, som ägde rum andra året efter hijra i Ramadan, så vet vi att profeten sallallahu alaihi wasallam skulle angripa karavanen. Varför? För att kriga mot dem eller för vad? För att ta tillbaka det dessa kuffar från Mekka tagit från muslimerna när de var i Mekka. Så när profeten islam med 315 man på denna karavan, så är hans avsikt inte jihad. Därför de har bara två kameler med sig och knappt något riddjur, en ytterst svag styrka. Men som vi känner till att Allah tabaraka wa ta'ala bestämde att det skulle bli krig. Så när profeten islam ska rådfråga sina sahaba om krig mot kuffar, och de är 1000 man och profeten islam med sina muslimer är 315 man och de är inte alls förberedda för jihad, så frågar han en gång, vad anser ni? Så säger muhajirun från Mekka, absolut. Men profeten islam bryr sig inte om deras svar. Så återigen frågar sahaba, vad anser ni som jihad? Återigen är det bara muhajirun säger, absolut. Tredje gången säger han återigen, vad anser ni? Och då säger en av al-ansar radiyallahu anhum, att profeten islam avser oss,
säger oss från Medina. Varför? Därför när profeten Islam kom till Medina så lovade vi honom tre och lydnad inför Medinas gränser och inte att göra jihad utanför Medina. Med andra ord, vi behöver inte vara här. Det vi har lovat dig tre och lydnad om är att vi är inne i Medina och tror på det och så vidare, men inte att gå utanför Medina och kriga mot kuffar. Det har vi inte lovat dig tre och lydnad om. Så det är det profeten sa och sen ville. Han ville få Ansars medgivande. Är ni med mig i kriget mot dessa kuffar eller inte? Vad sa Al-Ansar från Sahab vid det här tillfället? Han sa: vi kommer inte säga till dig det judarna sa till Mosa. Vad sa judarna till Mosa? Gå du och din här och kriga. Utan vi säger till dig, och observera Sahabas förträfflighet, vi säger till dig: gå du och din här och kriga, och vi kommer också kriga med dig, och vi kommer stå till höger om dig och till vänster om dig, framför dig och bakom dig. När profeten sa som hörde dessa ord så blev han ytterst glad, en sken av glädje. Och detta visar Sahabas radiallahu anhu förträfflighet bland muhajirun och ansar, och hur de offrade sina liv och sina egendomar för Allahs skull, tabaraka wa ta'ala, profetens religion sallallahu alaihi wasallam. Ska vi avsluta? Ja, vi avslutar. Vi avslutar med det här. Nöj oss med det. Fortsätt inshallah på tisdag. Allah vet bättre. Sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.